Hej allihopa, välkomna till en ny video från Spela med mig, leksakskanalen. Och idag så har jag några skolstartsgrejer och det är några skämtartiklar som lite grann har med skolstarten att göra. Det är alltså någonting som ni kan ta med er till skolan för att skämta med era kompisar med. Här har vi karameller. Jag ska berätta alldeles strax vad som är lurigt med dem. Här har vi en UV-penna. Den här skriver med den och så är det osynligt. Och sen så har man, jag ska visa alldeles strax. Det blir synligt med hjälp av en annan sån här penna. Så man kan skriva hemliga meddelanden till varandra. Och här har vi en gammal favorit som jag har visat förut i en video. Och det är tuggummi. Och när man bjuder på det och din kompis har tagit tuggummit så får de en liten stöt. Jätteroligt. Okej, så jag ska gå igenom dem lite noggrannare. Här har vi de här godisarna eller karamellerna. Så här ser de ut. Ser precis ut som vanligt godis, men tricket är att de är gjorda av pepparmint och vitlök. Så de har en jättestark smak av vitlök blandat med pepparmint och det är så himla äckligt. Det är en ganska kraftig smak. Jag kan till och med känna lukten bara nu när jag öppnade pappret. Så de är hur äckliga som helst. Och om du väl lyckas bjuda på de här så att man stoppar in dem i munnen, då har man den här smaken i munnen i typ timmar. Så det här är ett jättebra skämt. Jättebra att lura folk med det här. Vitlöksgodis. Okej, vi går vidare till nästa. Och här har vi den här UV-pennan. Jag ska visa. Så här ser den ut. Det ser ut som en vanlig penna med en filtspets. Och jag ska visa här på ett papper att när man skriver så ser man absolut ingenting. Det är som osynligt bläck ungefär kan man säga. Jag har skrivit hello men det syns ju inte. Men när man använder det här UV-ljuset som är i toppen på pennan, då kan man läsa det här. Nu ska vi se. Det syns inte så bra här för jag har ganska stark belysning i studion. Där kan ni se lite grann. Det syns inte så bra på kameran, men jag tror att det är för att det är så stark belysning i studion. Men i vanligt ljus så ska det här alltså funka. Men då kan ni alltså skriva hemliga lappar till era kompisar i klassrummet och era lärare kan inte komma på er för de ser ingenting. Men det hänger alltså på att er kompis har en likadan penna, annars kan inte de läsa heller. Så vi får köpa två stycken och ha en var. Sist men inte minst så har vi min personliga favorit och som sagt den här har jag visat i en video tidigare. Och det ser alltså ut som ett tuggummi-paket och det sticker ut ett tuggummi här och när man tar tag i det så får man en liten stöt. Absolut ingenting farligt såklart men ändå ganska obehagligt och man märker det definitivt. Så det kan ni gå omkring och lura folk med, bjuda på tuggummi och så får de en stöt. Men ni får ju hålla för, det står ju chock här, så kanske inte visa det för folk, för då kanske de fattar. Och igen, här har vi godiset som luktar, men framförallt smakar hur äckligt som helst. Vitlöksgodis. Och pennan är också jättehäftig. Och sen så tuggummit. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tyckte och vilken som var er personliga favorit. Jag vill jättegärna veta. Ge mig en tummen upp för den här videon. Gå in på vår kanal och kika på tidigare videos där och prenumerera också så får ni se nya videos så fort de kommer upp.